det är lite speciellt för Eva och mig. Vi berättade igår, ni som inte var här, bara säger att det är andra dagen av vårt jubelår, 50 år. 9 augusti 1970 så hade jag en vecka kvar att leva cirka. Lever, njurar, mina inre organ var trasiga. Och när jag knarkar väger 54 kilo. Och så här nära att djävulen tog mig till helvetet. Men min mormor, gammal pingstvän i Knutby pingstförsamling. En av de mest ökända i hela världen för övrigt. På den modern tiden. När hon levde så var det annat. Hon bad för mig i 5 år. Och hon bad en timme varje natt. För en mycket dålig person som jag var. Det fordras väldigt mycket uthållighet och kärlek från Gud för att göra det. Att hålla ut. Vi är ju här egentligen för att få tag på det. Att Gud ska beröra oss på det viset. Jag sjöng en sång i pingstkyrkan på. De hade alltså betalat pingstvännerna i Uppsala då. Som ni är så bekanta med här. Pappa och mamma känner jag ju väl till Caroline. De hade betalat. Vi hade ju inga pengar eller något. Vi kom från gatan rakt in i pingstförsamlingen. Och blev härligt frälsta. Jag ska berätta lite mer. Men de hade betalat i alla fall. Den här bröllopsfesten som vi fick. De hade gjort så fint. Jag skulle kunna berätta länge om det. Men de hade i alla fall betalat det. Och det var cirka 75 missbrukare. Alltså knarklangare och så från Stockholm. Jag var ökänd som det också. Hantera droger i Uppsala. Det. Tiden är ju slut som 50 år nu så jag nämner inte mer än så. Men jag var ökänd. Och nu hoppas jag att jag åtminstone är lite känd av Gud. Det är det bästa. Kanske till och med kan få bli Guds vän. Kan vi få bli här. Det är det finaste man kan bli på jorden. Eller hur? Att vara Guds vän. Jag sjöng en sång då i alla fall på pingst. Vännernas. Jag har inte spelat på jättelänge som jag knäpper lite fel och så får ni ta det. Jag sjunger egentligen inte för er. Det gör jag inte. Ni får lyssna. När jag står så här under korset så sjunger jag. Jag sjunger bara för Jesus egentligen. Jag vill att han ska känna att vi är avslappnade. Vi sitter här inför han och vi sjunger. Jag sjunger för han. Du får vara med i tanken om du vill. Det här är i alla fall min sång till Jesus. Det är en som har lidit istället för mig. Fast en skyldig jag friheten fick. Alla synderna mina, den tog han på sig. När till korset han blödande gick. Ja, på korset det är noglande där. Och hur mycket min frälsare bar. Vilken ångest han led då på korset han stred. Men han tog all min synd med sig där. Han är mild, full av kärlek, barmhärtig mot mig. När han renar
mitt hjärta från slang. Lagen ej mera drömmer mig nu. Är jag fri och är red så som morgonens dag. Ja, på korset det är hon ålade där. Och hur mycket min frälsare bar. Vilken ångest han led då på korset han stred. Men han tog all min synd med sig där. Vi ska göra som den här tredje versen från och med de här dagarna här. Jag mig klänger vid Jesus. Vill aldrig bortgå. Det finns fröjd på det blod tvagnas stig. Jag vill prisa dig Jesus som älskar oss så. Att vår synd du har tagit på dig. Ja, på korset det är hon avglade där. Och hur mycket vår frälsare bar. Vilken ångest han led då på korset han stred. Men han tog all min synd med sig där. Det finaste med det här nu, att vi står så här, lätt att stå här och ni står här. Eller sitter. Det är ju att Jesus lyssnar och är glad. Det tycker jag är det bästa. Han lyssnar och är glad för oss. Det är mäktigt. Det är inte så ofta han är glad kanske. Över vad han ser. Men jag vet att han är glad nu. Jag är tacksam och oerhört. Oerhört tacksam. Att jag får stå här. Ta inte jättelångt. Det är väl sången kanske det viktigaste. Vi står här vid korset. Och sjunger. Till Jesus. Det är det här korset som jag har hört. Som är det enda möjligheten för Sverige. Och det är det här blodet. Som också Lennart har så fint inne på. Det är det som är din styrka, Lennart. Och min styrka och vår styrka. Vi har blodet. Det tar inte Satan. Och det rör han inte. Kommer människan in under och blir renad i Jesu blod. Och får se. Jag ska bara ta ett lite kort enda bibelord. Romarna 5:8. Det behöver du och jag se. Och varje människa i det här landet. Det kanske viktigaste tror jag bland de viktigaste bibelorden i Bibeln. Ja, jag tror nästan det viktigaste. Det står, men Gud bevisar. En kvinna vet du, som man lyckas tala om Gud fogar samman. Det vet du också Lennart, Caroline. Förmodligen hade ni en fin stund när du talade om hur mycket du älskar henne. Och hon kände vad ett bevis. Du satt ju där och sa det till henne. Där är dyrbarast en kvinnas hjärta. Och vi är en brud. Stora, starka män. Vi är en brud som behöver det här otroligt mycket idag. När man hör
brudgum säger jag älskar dig, då händer någonting. Då släpper man inte det taget om honom. Inte alla har hört det, utan de kristna. Tyvärr idag. Det är en annan sorts kors och kristendom som du kan läsa om i den här folden som predikas allt för mycket. Det finns kanske ett par, tre sätt att möta Jesus. Många möter lejonet av Juda, blir krigare. Det är bra, men man kan inte kriga ordentligt förrän man vet vem man krigar för och vad han har gjort för den. Du kan ge ditt liv för henne och för Jesus förstås. Men det är därför att era hjärtan är sammanknutna. Det är därför man är beredd att ge sitt liv för den man älskar. Så det är det första sättet, är att vara en krigare. Men krigaren måste ha kärlek till det man krigar för. Vi krigar för Sverige. Och sen kan man också vara en religiös tillbedjan och sort att tjäna Jesus på. Man kanske har lärt sig alla sångerna och sjunger på ett, man kan dem utan till. Men hjärtat är inte riktigt med. Man har aldrig upplevt det. Och sen finns det de som är gripna, de som har sett det. Bibelversen är nämligen så här då, fortsättning. Gud bevisar sin kärlek där i, står det. I, där i. Inte stå framför korset, titta upp och se, där dog han. Den helige ande måste, så här som jag gör på Lars, kom med, följ med mig. Det gjorde han med mig nämligen, följ med och så visar han. Han talade om, jag fick se in i det. Och där knyts banden samman mellan Gud och hans brud. Gud håller på att rusta oss med beröringar som är så djupa så att vi börjar längta efter honom och brinna för honom ännu mer. Ni gjorde det bra igår, det var glöd i det ni sa. Fast det finns mycket mer av djup när vi lär oss att vara tillsammans med Jesus. Varje dag, bror Spets bland annat, mormor min som bad, de gjorde det. De har lämnat efter någonting till oss som Satan håller på att kolla bort oss från. Ta bort det här korset så. Det är inte det jag ska. Jag ska inte predika. Jag ska säga bara. Jag växte upp i en kristen familj. Sa jag klart versen förresten. Gud bevisar sin kärlek där i att. Gud bevisar sin kärlek där i att Kristus dog för oss. Medan vi ännu var, vadå? Vi tycker inte det. Det är ju rätt så präktiga. Egentligen bara syndare som kan bli frälsta. De som har blivit överbevisade om sin synd. Vi har fått en frälsning nu. Kom och säg efter mig. Va? Det är Satans dåliga version av den kärlek som Gud har bevisat till oss. Vi måste bli berörda av den. När man är berörd, då känner människor vad man pratar. Syndare alltså. Vi är ju syndare frälsta av nåd. Det fick man knappt säga i vissa sammanhang. Som jag har varit med i ganska mycket. Utan man var en segervinnare liksom. Jag är en syndare frälsta av nåd fortsatt. Men frälsta av nåd är jag. Frälsta är jag. I alla fall, mamma och pappa var kristna. Mamma dog när jag var 13 år. Bra mamma, också riktig bedjare. Hon var sjuk och svag och så här när jag växte upp. Men när hon dog så rasade hela min värld samman. Jag gick lite i kyrkan och så. Jag trodde på Jesus också, men jag hade inte någon upplevelse i mitt hjärta. Jag hängde med bara för att vara snäll mot pappa och mamma. Visst trodde jag på att han hade spikats upp på korset, Jesus. Det trodde jag på, men jag hade inte berörts av det. Så jag började med droger och så efter mamma dog. Som så många gör idag. Flyr.
Därför att ett hjärta ropar efter kärlek. Man är besviken på livet. Man har ingen att leva för. Man har inte livet. Det är Jesus som är livet. Knappt de kristna känner honom. Men gick ut för mycket, mycket, mycket långt. 9 augusti då ska jag ta, för det är intressant för er att höra hur nära jag var och hur mäktigt när jag fick se korset, och det gjorde mitt liv. Hade bråkat och så. Jag var svartsjuk och psykiskt sjuk egentligen på många sätt. Så att det blir svartsjuk och hörs ju på namnet. Hon försöker liksom äga någon. Och vi bråkade mycket, och jag brukar säga så här, vi slogs väl inte jättemycket, men jag var sjuk alltså. Så att jag slog när jag trodde att hon var ute med andra och så här, fast hon var inte det. Men ja, jag var mycket, jag kunde knappt kontrollera mitt liv själv. Det här är ingenting att sitta och gottas åt. Det här är ju satans grejer som han gjort. Jag vill inte förhärliga det på något sätt. Det var förfärligt rent ut sagt. Det är inget att berätta om egentligen. Men det var så här. Men 9 augusti då, 50 år sedan igår, så lämnade jag min kropp så här. Man säger att det är en dödsprocess. Själva jag, Lars Myhrberg, lämnade kroppen och satt uppe vid taket så här och såg. Holy moment kan man kalla det för. Jag såg ett sanningsögonblick. Jag såg en trasig, mycket smal, mycket döende människa. Såg jag. Och jag hade några år tidigare hållit på att drunkna i Spanien. Drogs ner under vattnet och skar sönder mig så här mot undervattensströmmar och klippor och så. Jag var så full. Va? Och då på vägen ner, jag försökte simma och kämpa så här. Försökte jag hitta något. Kanske hade lämnat någon, hjälpt någon dam med gatan eller något sånt där, brukar jag säga när jag berättar. Men jag hittade ingenting som jag kunde visa upp. Jag visste att det stod så här i Bibeln. Det hade jag fått klart för mig. Det är människan förelagt att en gång dö och sedan dömas. Alla. Men jag hade ingenting då att visa fram. En fruktansvärd ångest. Så jag skrek liksom ner i vattnet på väg att dö, drunkna. Gud, hjälp mig. Och någon fransmän som såg jag flöt upp så här, de räddade mig, pumpade mig vatten och så här. Fick nå till att klara mig då, den gången. Ett par veckor senare så var jag igång som vanligt. Det tog inte tillräckligt djupt, eller jag hade, ja, det var inte 100%. Så jag trodde, när jag hängde med nu, att jag satt så där uppe. Och då trodde jag att jag hade förbrukat min sista chans. 5 år tidigare. Så jag vågar inte ropa till Gud då. Fruktansvärd ångest. Igen, ännu värre än första gången. Fast det räckte då alltså. Men utan att jag visste, måste bero på Elin. Min mormor som låg och bad och ropade då. Så kom det ut i mitt hjärta ett nödrop alltså. Jag skrek, Gud hjälp! Liksom det gick ända in genom. Jag visste också att det fanns en himmel som djävulen bodde i ovanför på något vis. Det gick rakt igenom. Och jag såg att Gud reagerade. Det kom rakt ända fram till Guds hjärta och han såg så här. Och plötsligt så bara får jag tillbaka. Liksom, och åkte in i kroppen igen. Och trodde då att jag kom till himlen på något sätt. För det var alldeles ljus. Det var som ljus i hela rummet där jag var. Då såg jag, jag var ju kvar där. Men jag var i kroppen igen. Och så kände jag att jag skulle titta upp till vänster så här. Det var nämligen så att min mormor, när jag var där, när jag var riktigt dålig, så kunde jag åka dit. Då. Kom från polis, mentalsjukhus eller ja, sådär.
Så åkte jag dit och så, jag ska visa det på Lennart bara så här. När jag då kom till mormor, du sista jag gjorde, när jag gick, va? Ja, men det går bra. Då la hon handen på mig så här, mormor, och så sa hon så här, far, visa Lars vad Jesus gjorde på korset. Det var vad mormor sa. Men jag kunde inte vara kvar där. Jag gick ut alltså. Jag började gråta. Och när jag satt där ner i kroppen nu så tittade jag upp till vänster. Så såg jag alltså en svart tron. En stor svart tron så här. Och en grotesk figur. Det finns ju sådana här tv-spel med demoner, man ser hur de ser ut ungefär om man vill titta på det. Så det var ungefär så. Och från den här kraften, det var kanske inte Satan, men det var alltså en stark andemakt som höll mig i fång med stora tjocka rep så här, tjocka rep som var runt mig så här. Det här har jag alltså berättat, den här vittnesbörden har berättat i ryska fängelser och flera tusen fångar har tagit emot Jesus för de hör slutet på det här. Och jag såg att den här makten bara kunde rycka till så här. Så allt var det slut. Jag kunde knappt andas. Så där liksom. Jag var hårt bunden och ångest och allt. Men sen kände jag då. Som mormor hade bett det här med korset. Jag kände att jag skulle titta upp till höger så här. Jag var till vänster som den här makten satt. När jag skulle titta upp till höger var det som små apor. Någon sorts små demoner som satt på axlarna över hela mig och som skrek nej, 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 nej. Jätteläskigt alltså. Nu tog jag i så att det varit lite otäckt. Men det var jätteläskigt för att försöka hindra mig. Men striden kämpade förmodligen min mormor då. Och jag tittade upp så här till höger. Då såg jag ju. Det som egentligen är människans viktigaste syn. Det är det här då, korset. Jag såg de här tre korserna. Och jag vågade inte riktigt titta på det mittersta. Håller jag på för länge? Nej. Det mittersta korset. För att jag vågade inte titta in i ögonen på Jesus. Jag visste ju vad som hade hänt där. Men jag skämdes så fruktansvärt för att jag hade missat så grovt 5 år tidigare. Fast jag lovade så dyrt och heligt. Men ändå liksom jag bara tittade in så här. Jag trodde han skulle säga fördömande ord, hårdhet och sånt här. Att det skulle komma något sånt ut ur honom. Men därför är jag så oerhört tacksam för den sången just sjöng. Han är mild, full av kärlek, barmhärtig mot mig. Så att det kom bara ut kärlek. Och jag fylldes av så oerhörd frihet och frid. Jag skriker rätt ofta. Men jag gör det för att jag är glad eller för att jag är arg. När jag är glad så skriker jag för att jag är tacksam till Jesus. När jag är arg så skriker jag för att jag går emot djävulen. Så jag skrek alltså. Jag tog min vänstra hand. Jag var jättesmal och ynklig. Jag tog min vänstra hand så slog jag ut den mot det här mörka som satt här. Jag visste att det var en oerhörd strid om mitt liv så här. Så skrek jag så här. Nu Satan är din tid slut i mitt liv. I Jesu namn! Wow liksom. Det var inte alls någon Lars Myrbergs kraft som kom ut. Men jag har sett min skuld. Är till fullo betalt av Jesus på korset. Det såg jag. Därför blev jag så fri. Jag var ju jättesmal. Jag hade inte så mycket röst. Men det kom ur mig. Jag var nästan förvånad själv. Vilken lycka liksom. Och jag säger inte att jag är inte någon märkvärdig. Inte någon jättestark och så vidare. Men jag är trygg i den här synen. Att jag har sett att skulden är borta. Så på grund av att jag såg som 5-8 här. Gud bevisar
bevisar. Du måste tränga in i beviset. Bevisar sin kärlek till oss. När Jesus dog. Där i. Den helige ande vill. Det allra bästa han vet. Är att ta en människas hand. Och leda fram till korset. Det finns ingen som den helige ande. Som kan måla ut bilden. Av vad det har kostat Gud. Att rädda sådana som oss. Det kan han göra. Jag avslutar här. Jag bara säger det att sen den dagen på grund av Guds otroliga nåd. Och att jag har lärt mig tacka för blodet. I svårigheter så gör jag det. Och det biter bra alltså. Efter en timme ibland som man får hålla på och kämpa som du sa. Kämpigt va. Men till slut. Amen. Amen. Wow! Då kommer det där tillbaks. Ja, det är seger. Det är seger va. Men det tar ett tag ibland. Det blir värre och värre nu för tiden. Men vi måste hålla ut. För det är det som är vår andliga kamp. Som vi ska utkämpa. Men har vi sett det här dramat. Har vi sett in i. Vad som händer på korset. Då kommer vi att klara det. Jag tror att Sverige kommer att vända om faktiskt. Jag tror det. Tack Jesus för att. Jag har fått vara med 50 år. Och nu har jag jubelår tillsammans med min underbara fru. Tack att vi ska få börja fira ett jubelår i Sverige. Därför att du har stämt möte med oss här. Dessa dagar. Låt det bli någonting som tar djupt i våra liv. Jesus. Tack för allt vad du har gjort i våra liv Jesus. All ära till dig. Amen.